Zlatan Ibrahimovic och så ut till Kindvall. Kindvall har ett bra skott, han skjuter i mål! Niklas Kindvall 1-0 för Malmö FF. Och då har det bara gått 3,5 minuter. Det är ju en gammal toppforward och det finns de som tycker det är fel att Kindvall tvingas spela på mittfältet. Men det är också ett sätt för Micke Andersson att ha honom i laget. Och från sin högerkant går han in och trycker dit den där. Problem mot slitvargen Johan Karlsson. Och så skjuts då inlägget i ryggen i bakhaserna på Karlsson. Och så nytt inlägg där i Järnman. Och Järnman gör mål! Minsan! Vi varnade för Järnman och Kreutz han jublar. Kvitterat på Kopparvallen till 1-1 i den 17:e matchminuten. Fredrik Järnman, hans 12:e mål för säsongen. Ingen övertygande insats av Fedel där, va? Nej, och dessutom med ett missförstånd här på mittbackarna tycker jag. Ja, vi lyssnar nerifrån bänken vad Åtvidabergs tränare tycker om det här. Ja. Vad säger du, Knut? En mardrömstart, givetvis. De är duktiga, forwards, Zlatan, mycket duktig. Men nu känns det som att vi är på väg in i matchen igen. Gudmunder meter slarvar och det blir, nej, det blir inte läge för Rickard Pihl. Men däremot för Järdeman som tar tillbaka bollen. Oh! Ett bra mål! Det är mål, Mats Haglund med en vänsterkanon! Som en blixt från klar himmel. Ja, det såg ut som den tog på någon. Nu ska vi se på reprisen här. Så nästan ingen vinkel alls. Han har ju en bra vänsterfot den här killen. Som har ett förflutet i Örebro sportklubb en gång i världen. Ja, kan den möjligtvis ha touchat en Malmöförsvarare på vägen. Mot att se där. Elanga. Ja, det är ett bra inlägg och där är Ibrahimovic och så bollen ut och så räddning av målvakten som Liljeberg i öppen bur. Det är skott Olof Persson och Mats Liljeberg kvitterar till 2-2. Tre minuter efter Åtvidabergs ledningsmål. Ja, Liljeberg. Då fick Peter Antoine som han ville. Han fick rätt också. Det är helt överraskande målskytt för Malmö till 2-2. Men det är Zlatan som skapar chansen. Och det är Olof Persson som skjuter. Före Kalmar och Chile i botten, precis över nedflyttningsstrecket. Liljeberg till Ibrahimovic och Ibrahimovic skjuter mål! Zlatan Ibrahimovic gör 3-2 för Malmö! I den 40:e minuten av andra halvlek. Ja, där har Malmö en blivande storspelare. Ingen snack om saken. Han kan därmed också ha skjutit Malmö tillbaka till fotbollsallsvenskan. Ja, här gör han för en gångs skull, tänkte jag säga, någonting direkt. Liljeberg, Nick, ja, han chippar den emellan här. Han tar emot med en tillslag och går på skott. Och gör det där väldigt bra. Den här gången går det fort. Annars har han lite tendens till att överdriva sina rörelser. Det som gav Elanga ett gult kort. Jag skjuter därifrån, eller ska man ha någon variant istället? Ja, ganska långt håll att skjuta, va? Ja, jag tror att det blir en lyftning inåt här om inte nummer 18, Fredrik Nilsson, provar med vänster på kraft. Nilsson skjuter och det kan bli farligt, det blir farligt, det är skott i mål! Det är skott i mål! Det är kvitterat till 3-3 i de absoluta slutsekunderna av matchen. Helt otroligt! Fredrik Nilsson sköt och på returen gör alltså Åtvidaberg 3-3. Bollen stannar någonstans på vägen här på studsar hit och dit och jag ser inte vem som gör målet. Ja,
Det går inte att klaga på dramatiken här. Vi såg inte riktigt här uppifrån som var målskytt, men vi tror det var nummer 21, Daniel Johansson.